Marketing Frontiers 760 är en elektiv i konsumentmarknadsföring som ges under vårterminens del 2. Ja, om man skulle försöka fånga innehållet i kursen med en enda mening så måste det bli ungefär så här. Detta är en kurs som lär ut hur man med olika sorters marknadsföring påverkar kunder så att företag kan sälja mer av sina produkter. Jag vill vara öppen och ärlig när det gäller det här innehållet, för jag är medveten om att det finns en och annan som inte gillar sånt som påverkan, försäljning och marknadsföring, speciellt bland olika intellektuella. Ett exempel på det här kom tidigare i år när Mercedes släppte en reklamfilm på YouTube som visade hur en Mercedes-bil körde runt mitt i natten någonstans i en storstadsmiljö medan en spikröst läste upp en dikt av Karin Boye. Jag tyckte att det här var ganska kul. I en tid när antagligen ganska få läser poesi så tyckte jag det var kul att en sedan länge död poet får exponering på det här sättet. Den här reklamfilmen var för övrigt också ett exempel på den typ av påverkansmekanismer som vi behandlar i kursen. Och rent teoretiskt så finns det faktiskt anledning att tro att den skulle ha skapat en positiv påverkan. Men det fick vi inte veta. En av dem som inte gillade filmen var mannen som berättade för världen vem som får Nobelpriset i litteratur. Han tyckte att reklamfilmen gav uttryck för en okänslig och genomkommersiell användning av Karin Boyes dikt. Han kallade det för gravplundring. Och han satte sina advokater på att hota Mercedes med domstol. Och då försvann också reklamfilmen från YouTube. Det här är ett av flera exempel på att det finns folk som inte gillar marknadsföring. Och jag har full respekt för det, men jag anser det här. Om vi ska ha ett samhälle med sånt som tillväxt, sysselsättning och innovationer så måste företag lyckas med att sälja sina produkter. Men det är svårt. De flesta nya produkter floppar. Därför behövs det proffs som marknadsför produkter. Och den här kursen vänder sig till dig som vill bli proffs. Och till dig som tål att det finns en och annan kritiker av det man gör. Ja, vill du ha mer information om den här kursen så gå in på YouTube och leta under Marketing Frontiers 760. Vi har lagt ut en del informationsfilmer om kursen där. Än så länge har vi inte blivit hotade med domstol för det. Så, säg ja till en riktig utmaning på vårterminen. Säg ja till alla de utmaningar som finns för de som jobbar med marknadsföring efter examen. Säg ja till framgångsrika företag. Säg ja till tillväxt och sysselsättning. Säg ja till framtiden. Kom och bestig det här berget med oss. Välkommen och anmäla dig till kursen Marketing Frontiers 760.